och välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 269. Det är den 4 januari 2016, årets första lilla chokladprovning. Och ja, vad ska vi göra detta år? Vi får väl se. Vi jobbar på, vi tar en choklad idag och så tar vi choklad en annan dag. El Seimo, choklad från Bolivia. Gjord i Bolivia av bolivianer på bolivianska kakaobönor. Det här är ett kooperativ som startade 1977 som gör choklad på bönor som görs av ett speciellt, eller som skörar som ett speciellt folk. Det är bönor som man kanske inte har artbestämt egentligen. De finns där i trakterna kring det här området där man gör. Vad heter det nu då? Covendo. Så där gör man 75% kakao. Det här är kakaomassa, rörsocker, kakaosmör, sojalecitin. Och det är, sockret är inte ekologiskt, men kakaon är ekologisk. Och eftersom här är det folket själva som gör chokladen själva, så är ju det här mer fair än fair trade. Så är det ju. Intressant. Choklad från Bolivia. Jag tror inte det finns så många bolivianska choklader, kakor i Sverige. Tar vi upp den här. Tittar på den. Mörkt, mörkt, mörkt brun. Så är det. Mörkt brun. Man misshandlar den här lite i frakten. Den ser lite slagen ut. Oj! Och där bröt jag. Och så i bitar. Ni hörde, det var ett bra ljud. Tecken på en bra choklad. Vi tar och doftar. Luktar. Här luktar det lite bränt trä. Alltså, mycket rostat med andra ord. Massor med kakao. Men det är också svart te och det är lite kaffesump nästan. Mycket mörka dofter. Sen finns det en svag nyans av solmogna hallon. Finns det också här. Och socker. Det är rörsocker de har använt, så lite åt det här muscovado-socker doften till. Hur kan jag veta det? Ja, nyss hållit på med muscovado-socker här nu i jul, vet du, när man gör olika saker. Det har man till exempel i en chokladfondant som jag gjorde till nyårsafton. Ja. Intressant doft, väldigt mörk, väldigt kraftig så. Vi tar och smakar på den då. 75% kakao, är den lika kraftig i smaken som den är i doften? Lite bitter först. Lite bitter. Sen kommer det mera en lite fruktigare ton. Här har vi de här jättemogna hallonen. Trädgårdshallon, inte skogshallon, inte den syran. Men det finns lite skarp kakao och lite blöt, mörk tobak bakom här också. I smaken. Jo, man har nog smakat på tobaksflingor någon gång. Piptobak till exempel. Morfar rökte pipa. Alla barn har vi, någon gång när vi har barn, har vi smakat på saker. Det är de minnen man får öva fram. Rätt så bäst kaffesmak också finns det med här. Precis som det svarta teet. Men de röda hallonen ligger för hela tiden. Och det finns en liten sötma.
Det finns också en syra. Den kommer nu mot slutet. Balanserar sockret med syran med det beska. Liten bit. Kunna ta salt. Så hade du alla fyra huvudingredienserna i en balanserad måltid. Eller en balanserad smakupplevelse. Lite bäskbitter slutänd, men detta är en mörk choklad. Det är 75% kakao, det är mörk choklad. Detta är inte lint, jag lovar. Det här är en helt annan, hårdare, mörkare, mer rostad karaktär på den här chokladen än vad en lint 70% är. Där har du väldigt mycket mer fett och socker, faktiskt. Riktigt trevlig. Bra smakupplevelse. Passar alldeles säkert utmärkt både att ha i mat och äta till en bit mörk rom eller till kaffe. Jag ger den här 7 av 10. Trevlig upplevelse från Bolivia. Och så säger jag hej och tack för mig för den här måndagen, så syns vi snart.